Den klassiska frågan en sån här kväll, var det rätt låtar som vann? Det var ganska rätt faktiskt. Jag har ju hoppats personligen på Sylvester Schlegel, som jag visste var chanslös, för inte den typen av låt. Men att Ellen Benediktsson gick vidare, det var en glad överraskning. Johi har jag trott på hela tiden. Det är två ganska bra låtar, det är två av de bättre. Ellen sjunger ju rysligt bra. Är hon kvällens skräll kan man säga? Det är ju rätt många som ändå har pratat om att hon, eller har tippat att hon skulle skrälla. Så på det viset säger hon ingen skräll, men det kan man kanske säga. Många har trott mer på Paparizzo. Sammanfattningsvis, vad har de här Malmöbidragen för chanser i den sista finalen tror du? Det är jättesvårt att säga. Jag tror att Ellen Benediktsson har större chans. Eftersom hon är ny. Medan Paparizzo som var lite förhandstippad, som att komma till andra chansen som hon gjorde, det tror jag inte är något bra utgångsläge om man liksom en gång har varit riktigt stor. Johio var kanske för mycket förra årets sensation trots allt. Och då visade det sig att de professionella jurygrupperna i utlandet inte alls gillade honom. Jag tror inte de gillade honom i år heller.